33, 1 för matte 2b och matte 2bc, vux. Och sen i matte 2a är 31, 77 och matte 2c 33, 03. Vad säger den? En fyrhörning har hörnen i 6 och 5. Egentligen, ni behöver inte göra den här, men jag vill visa ändå grafisk så att ni ser det. Negativ 1 och 3. Där. Och sen negativ 3 och negativ 4. Där. Och sen 4 och negativ 2. 4 och negativ 2. Den som vi skulle visa är att den är lika lång som den där. Är lika lång som den där. Är lika lång som den där. Det är den som de kallar. Så om jag kallar den här första 6 och 5 som för A. Negativ 1 och 3 B. C. Och sen D. Den här. Så det första, den som vi skulle leta efter är att AB är lika med BC är lika med CD är lika med AD. Det är den som vi skulle leta efter. Så, om vi kallar den här, vi kallar den här för A, B, C, D igen då. Så det blir lättare för oss att göra beteckning. Så att A är lika med AB, B är lika med BC, C är lika med CD och sen D är lika med AD. AD. Så A är lika med B är lika med C är lika med D. Det är den som vi skulle leta efter. Okej. Vi börjar med DA. Roten ur AB då. AB, deras x. Vi har negativ 1 minus 6 i kvadrat. Adderar med. Deras y. Vi har 5 minus 3 i kvadrat. Så får vi. Vad får vi? Negativ 7, det är 49. Negativ 7 upphöjt till 2 är 49. Adderar det med 5 minus 3 är 2 plus 4. Så har vi roten ur 53. Vi skulle visa att alla har 53. Så det är en annan penna. Grön. D, B. Deras x. Vad är det? B. BC. BC. Negativ 1. Minus negativ 3. I kvadrat. Jag förlänger så. Adderar det med deras y. Så har vi 3 minus negativ 4. I kvadrat. Så har vi negativ 1 plus 3 blir det i kvadrat. Jag gör så. Plus 3 plus 7 i kvadrat. Så har vi igen. Har vi negativ 3 plus, negativ 1 plus 3 är 2. Upphöjt till 2 är 4. Och sen vi har 3 plus 4 där, inte 7. Förlåt. 3 plus 4 där. Jag har räknat redan. Nej. 4. Så har vi 7. Det är 49. Det är också roten ur 53. Så vi tittar på en annan penna. Så tar jag blått då där. DC som är. C är CD. Så roten ur. Ska vi CD nu då. Negativ 3. Minus 4 i kvadrat, adderar det med
deras i, negativ 4, nej. Oj, oj, negativ 3 minus 4, jo. Negativ 4 minus negativ 2 blir det. I kvadrat. Så har vi roten ur. Negativ 3, negativ 4 och negativ 7 upphöjt till 2, det är 49. Negativ 4 plus 2 i kvadrat, som ni ser nu, så har vi roten ur 49. Negativ 4 plus 2 är negativ 2 i kvadrat, så har vi 4. Det är också roten ur 53. Egentligen, ni behöver inte bevisa den här sista, men vi gör det också. Sista ger oss, tar den då, d och d igen. Deras x, ad, alltså a, den här, och den där. Så har vi 6 minus 4 kvadrat, adderar det med 5 minus negativ 2. Och det ser vi redan. Jag hoppas att ni ser redan. 6 minus 4 är 2 i kvadrat, det är 4. Sen 5 minus minus 2, eller subtraherar med negativ 2, där får vi 7 i kvadrat. Det får vi 49 också. Så roten ur 53. Det har vi bevisat. Allting den här är längdenhet.